Hej, hjärtligt välkommen. Tor Lindholm. Sonos Roam. Den där. Det var det. Tack. Den är alltså mindre än en petflaska. En sån här 50 centiliter. Den ligger riktigt bra i handen. Alltså greppvänligt. Den går ner i de flesta väskor. Den är inte jättestor. Den är 168 i höjd. Och sen är den 62 gånger 60 mm. Den väger inte mer än 0,43 kilo. Alltså under ett halvt kilo. Har gummisidor både uppe och nere. Och sen så har den 4 små sådana här gummifötter. Så den kan ligga i det här läget. Eller så kan den stå på det hållet. Och då kommer man åt knapparna här uppe. Eller så kan den stå upp och ner. Då kommer man ju inte åt knapparna. Vi har ett batteri på 18 wattimmar. Och det ska väl ge 10 timmar konstant musikspelande. På baksidan så hittar vi en USB-C. På 15 watt, 5 volt, 3 ampere. Den laddar på 5 volt genom 1,5 ampere eller en 2,1 ampere. Du kan också bara sätta den på en QI-laddare och så laddar den upp genom att den har trådlös laddning här i botten. Sonos har en egen laddare med magnet som fäster direkt på den här. Så man behöver bara hålla den ovanför så säger det klick och så laddar den. När det kommer till uppkopplingen så går den här både på 2,4 och 5 GHz bandet. Vilket är trevligt för att vill man sätta upp en sån här, eller vill man installera en sån här så vill man ju göra det utan att behöva stänga av 5 GHz bandet. Under tiden som jag har testat den här så har jag haft mäkta bekymmer med att få den att fungera utanför Wi-Fi. Den har en funktion som gör att om den uppkopplar på Wi-Fi hemma hos dig och sen går du utanför det så ska den byta automatiskt till Bluetooth. Det lyckas den göra. Men så fort den har tappat kopplingen till telefonen så börjar den blinka orange. Ja, efter det så går det inte att trycka på någon knappkombination och jag har prövat de flesta. Det är ganska svårt att återställa den när du är borta från ditt Wi-Fi. Så på min resa så såg vi fram emot att lyssna på den här högtalaren. Men det hade nog varit bättre att inte ha med någon högtalare alls för det var ett stort antiklimax. Jag hoppas ju att detta är någonting som Sonos löser i framtida mjukvaruuppdateringar. Jag prövade alla olika knappkombinationer som jag kunde komma på och som jag kunde hitta och som funkat på deras gamla högtalare. Och alla ni som någon gång har haft strul med Sonos nätverk vet ju att deras olika knappkombinationer får ju Nintendo 8-bits fuskknappkombinationer att verka enkla. Så den här högtalaren den fungerar med Apples AirPlay 2. Apples AirPlay 2 är ju en fantastisk funktion för alla oss som använder iOS eller Apples saker överhuvudtaget. Vi kan skicka direkt i OS musik till flera högtalare samtidigt. Och helt plötsligt så ingår den här då. Väldigt härligt att kunna skicka till den. Du får ju även in den i Google Home. Du kan även använda Google Assistant på den. Den har en liten knapp här uppe för att sätta på och av mikrofonen för att använda Google Assistant. Att det ska vara aktiverat eller inte. Högtalaren går också in i Apples HomeKit. Men det gör den inte automatiskt utan du måste manuellt lägga in den i Apples HomeKit. Den kommer upp direkt och lagt till den i Sonos-appen som AirPlay 2-kompatibel högtalare.
Men för att den ska då synas i Apple HomeKit så behöver du manuellt lägga in den där också. Sonos Roam, den fungerar bara med Sonos S2-app. Installationen den är så simpel så jag tror att om vi tittar här i instruktionsboken så finns det 1, 2. Det är typ det. Alltså vi börjar med att bara koppla in den så den är laddad och sen laddar vi ner appen och sen dyker den direkt upp i appen när vi slår på den här. Och sen så gör den ifrån sig ett litet ljud och då läggs den till i appen. Vill vi sen använda Google Assistant, ja då behöver vi lägga till det i Sonos-appen. Sonos har en annan häftig funktion och det är att vi kan hålla inne play-pause-knappen här på ovansidan och sen så bara håller vi den mot en annan Sonos-högtalare och så hoppar ljudet över till den Sonos-högtalaren. Eller om vi vill sno ljudet så bara kan vi sno det på samma sätt. På pappret, fantastisk funktion. Alltså wow, riktigt, riktigt coolt. Påminner väldigt mycket om Apples handover. Där man bara tar sin mobiltelefon och så bloppar man den på högtalaren. Så skickar man över ljudet eller snor ljudet. Men det är just det, på pappret. I verkligheten, jag har inte använt det. Jag önskar, kanske är det så att det är svårt att lära gamla hundar att sitta. Kanske är det så att kidsen kommer att använda det här jättemycket. Jag lyckas inte. Jag har oftast min mobiltelefon närmare till hands än vad jag har högtalaren. Så därför blir det också ganska naturligt att jag använder mobiltelefonen för att skicka runt ljudet snarare än att jag använder den här swap-funktionen. Det Sonos mer la in i den här som deras eller om vi ska säga storebror, men Sonos Move, den här gigantiska högtalaren som i bästa fall man orkade lassa ut på altanen, det var TruePlay. På Wi-Fi hade Sonos Move TruePlay. Den här har TruePlay hela tiden, oavsett om du är på Wi-Fi eller inte. Det betyder att mikrofonerna i den här, de lyssnar hela tiden efter eko, efter resonansljud. Den lyssnar helt enkelt för att optimera ljudet. Givetvis får du inte bättre ljud än vad den kan skapa. Men skulle du ha den på en möbel som börjar ge resonansljud, ja då korrigerar högtalaren själv så att ljudet optimeras och blir så bra det kan bli. Att det här är en högtalare som ska med överallt, ja det har ju Sonos gjort klart genom att man har gjort den IP67-klassad. Alltså den klarar att sänkas ner i vatten i 30 minuter, 1 meter ner under vattnet. Den här ska ju med på stranden, den ska med på båten, den ska med på altanen, den ska vara i badrummet. Om du inte är en person som är intresserad av att då ha högtalare i varje rum i hemmet, så är det här också ett jättebra alternativ. Det här är en direkt utmanare till Apples HomePod Mini. Den har Google Assistant inbyggd, den är jätteliten, du behöver faktiskt inte ha mer än en laddplatta under, alltså en QI-laddare. Och du kan ta med dig den in i våtutrymmen, alltså den är ju eller vattensäker IP67. Så du kan ju ha den i badrummet och sen kan du sätta den på en laddplatta. Eller så tar du med dig den därifrån och sätter den någon annanstans på en laddplatta. För där är ju ett jäkla stort motstånd mot att använda en kabel. Följer med en kabel i paketet här. En ganska snygg sådan. Med en böjd eller en vinklad USB-C. Så det är ju lite coolt. Påminner nästan om Apples gamla MagSafe. Och att använda en kabel, det är ju ett visst motstånd mot att göra det. Det är mycket smidigare att bara sätta den på en QI-laddplatta. Så här hemma har den använts både i badrummet, i köket, i det andra badrummet, på balkongen, på altanen. Den hänger liksom med överallt. Och kommer man bara ihåg att sätta den på laddplattan, vilket inte är jättesvårt, så har den ju alltid batteri. Och den har alltid batteri när man ska iväg någonstans. Så inte bara är den utmanare till alla kökshögtalare, badrumshögtalare och portabla högtalare. Och det är också en utmanare till Sonos egna Sonos One.
Den som vi har placerat i våra kök eller badrum. Det här är deras... Alltså, de kommer kannibalisera på sin egen produkt. Den här kostar 1995 kronor. Och det är ungefär vad de andra högtalarna kostar. Och den här skulle jag säga, den gör jobbet bättre. Ljudet är inte lika bra. Vi ska gå in på ljudet strax. Men ljudet är inte lika bra. Men ofta så behöver du inte det ljudet. Och du har inbyggd TruePlay på den här. Så den kommer alltid anpassa sig till rummet som du sätter den i. Om vi går in på ljudet då. Vi har 2 stycken klass H digitala förstärkare i den här. En diskant och en midwoofer. Men det som verkligen får den att låta bra, alltså får det här att samarbeta snyggt, är de här fjärrfältsmikrofonerna som Sonos har tryckt in i den. Och fjärrfältsmikrofonerna använder en flerkanals ekoreducering för att kunna registrera Google Assistant och använda TruePlay. Ljudet är förvånansvärt bra. Det är liksom en explosion av ljud från en så här liten sak. Det bibehåller kvaliteten utan att skorra, utan att dista, utan att det blir liksom de här burren. Och när vi sätter den på möbler som faktiskt transporterar vidare resonansen så korrigerar den det själv. Alla andra högtalare som jag har testat i den här storleken slår den. Rakt av. Det är inget snack om det. Men det här är inte bara en liten högtalare som låter bra. Den går både på Wi-Fi och på Bluetooth. Och det är inte jättemånga högtalare som går. Det finns, men börjar bli en liten skara nu. Och där levererar den riktigt bra. Sen är den ju vattentålig. Nu är vi väldigt få högtalare här. Sen har den då Google Assistant och Apple HomeKit och AirPlay 2. Nu vet inte jag om det finns några andra sådana högtalare. Men i den kategorin så är de ensamma. Och då har de vunnit. Är den då värd 1995 kronor? Det är ju den stora frågan. Och som alltid, det kan inte jag svara på. Det här är ett recension 6. Så jag har inte betalt för den. Jag har inte heller fått betalt för att säga detta. Så det jag säger är helt mina egna åsikter. Och lyckas de fixa det här så att det blir smidigt att gå mellan Wi-Fi och Bluetooth. Det är det inte just nu. Därför de går tillbaka till ritbordet. Eller så har jag fått ett måndagsex. Jag vet inte. Jag har hört av mig till Sonos, frågat. Men har inte fått något svar än. Fixar de det? Då är den garanterat värt det. Men fram till dess så nej. Fixa det. Så köper den. Där är ju en väldigt viktig fråga när man pratar priset. För 2000 kronor på den här. Sonos Beam. Alltså deras lilla soundbar. Den kostar typ samma som 2 stycken sådana här. Men den kan du inte ta med dig. Och du kan ju använda den här till tvn. I alla fall om du har en Apple TV. Så kan du koppla upp direkt till den via AirPlay 2. Och 2 stycken sådana här i stereo låter ruskigt bra. Inte till då vardagsrummet, men till exempel sovrummet eller om man har något annat rum där man vill ha lite bättre ljud än vad tvn har inbyggt. Men man bryr sig kanske inte om Atmos eller att det är 5.1 eller sånt där, utan det räcker egentligen med 2 stycken sådana här i stereo. Och då är ju frågan, får man inte väldigt mycket mer funktion om man köper 2 stycken sådana här istället för en Sonos Beam? Ja, lämna kommentarer om det där så kan vi diskutera om det där är en väg att gå. Gillar du det här? Ge oss en tumme upp. Gillar du inte det här? Kommentera vad vi ska göra istället. Och dela videon. Prenumerera på kanalen. Så hörs vi nästa gång. Hej! Ja. Nej, den är inte urladdad. Den är fulladdad. Den är sönder. Jag vet inte om den är sönder. Den bara lyser ilsket orange. Det blir ingen bra. Jag har återställt den. Kolla här. Håll igång. Alltså håll i. Det finns en on-knapp här på baksidan. Och så håll in den och gå in på Bluetooth. Ja. Det vill den inte. Det finns ingenting på Bluetooth. Alltså på in
inställningar. Det är synd när man vill ha fest och så tänker man, sätter någon på musiken när det bidde ingen musik. För det tog lång tid att få igång den och det funkade inte. Och... Ja, det var tråkigt. Det är så svårt med de här enkla sakerna, det bara finns en knapp. Eller hur? Det var så kul. När det bara är 2 knappar så blir det som det funkar, så undrar man hur ska vi nu reda detta? Tack. Det är lite av en partydöd också när man förväntar sig musik. Okej. Tack. Alltså det är lite...